Ja, och eh, jag tänkte börja med en liten tidningsnotis. Konfiskeringen av Tränne på varandra följande nummer av Göteborgs Handelstidning har överallt framkallat olustkänslor i pressen. Man söker urskulda regeringen med att förklara att den befunnit sig i ett tvångsläge. I så fall har den själv försatt sig i ett tvångsläge, genom sin egen lagstiftning. Tidigare kunde de tyska anmaningarna till ingripande mot misshagliga tidningar avvisas med hänvisningen till att i det här landet, då, ja, då har vi en tryckfrihet. Sedan regeringen förskaffat sig fullmakt att administrativt inskrida genom den ännu vilande grundlagsändringen i trycksfrihetslagen är det regeringen som har makten. Och det är så mycket lättare för en annan makt att pressa sig till ingripande. Regeringen önskar det så och nu har den bara att taga konsekvenserna. Det är fredag. Det är fredag den andra september och nu han nu är det dags igen. Nu är det dags för eh, na -na -na, mys. Och eh, ja, vad ska vi säga? Det här i gryningsljuset från verkligheten börjar alltså den djupa statens makt att rubbas ordentligt. Det här är inga nyheter som ni märker. Det här har hållit på hur länge som helst. Det var inte <laughs> den eh, folkvalda marionettregeringen då heller. Naturligtvis inte. Det fanns globalister redan då som var i farten över hela världen. Och ja, de flesta eller väldigt många ska inte säga de flesta, men väldigt många börjar nu förstå att det här spelet är lite större än bara den politiska scenen i Sverige, som egentligen är en ren kuliss och som bara är för att folk ska hålla käften och uppfatta att de faktiskt har någonting att säga till om. Och så är inte den gällande verkligheten. Vi kommer väl som vanligt att diskutera i aktuella frågor. Och det är nu dags nere i ja, Azerbajdzjan och det är stökigt i området till Nagorno-Karabach där. Och Ja, det är en repetition faktiskt av något vi har sett en gång förut om vi bara lägger det på minnet vad som nu sker. Men det kommer vi tillbaka till och det är ju en så att säga ganska symptomatisk grej när det här så att säga sker repetitivt. Då. Alltså, vi kommer aldrig att kunna missa det här, vad det är för någonting, om vi bara tänker efter. Och det kan finnas en tanke bakom det hos dem som så att säga, effektuerar de här olika åtgärderna. Eh, när vi eh, ja, kommer fram till den amerikanska situationen så har det ju varit presidentdebatt och där kunde man ju tänkt sig att eh, Donald Trump kunde gått hårdare åt Joe Biden i, med avseende på hans ekonomiska förehavanden och eh, det finns ju en del att säga där. Men det är som sagt i förhållande till vad som händer nu här alldeles nyligen då under senaste dygnet. Så är det så att det finns en planläggning bakom det här och det här är minutiöst planerat ur ett opinionsbildningsmässigt effektperspektiv alltså. Det är enormt viktigt för att så alltid då som vi alltid har sagt då är att har man den allmänna opinionen med sig då, fine. Har man det inte, då spelar det inte så mycket roll. Och eh, det kommer nu att komma en massa saker då och att den här ja, Director of National Intelligence John Ratcliffe då kommer med sån argumentation eller så att säga sån bevisning som underbygger påstår i den här skrivningen som han har ställt till Lindsey Graham. Det är, kan vi vara helt säkra på och därmed har tant Feinstein och övriga senatorer från Demokraterna ja, snackat bort sig. Det man väntar ju då, man spelar ju liksom inte de höga korten först. Det är ju ingen bra idé. Och ja, det kommer att bli Väldigt spännande. Som alla märker nu så händer det ju enormt mycket mer saker per tidsenhet. Och det är våldsamt mycket mer dramatiskt också. Och en märklig detalj med Jim Comys förhör med Lindsey Graham. Och det får man väl säga ändå är mer eller mindre häpnadsväckande att han faktiskt går dit och genomför den prestation han gör och har i princip glömt allting i alla avseenden. Till och med att det finns FBI-agenter som har erkänt att de har förfalskat bevisning i ansökningen till FISA-domstolen och är nu alltså under åtal för det. Men det har Jim Coom ingen aning om som chef för. FBI och det är ju häpnadsväckande att han går dit och säger något så jävla korkat. Och eh, ja, det ska väl inte uteslutas då att, eh, som vi har varit inne på några gånger, det blir alltmer oklart med det kommande underrättelsetjänstkollektivets roll i olika sammanhang. Nu har det ju varit ett verktyg för den djupa staten och Det framgår ju ganska tydligt och spe speciellt i USA. Men här i Sverige har de inte åkt fast så mycket än, men de kommer åka fast på mycket saker. Det är helt säkert och särskilt då när det gäller övervakningsdelarna då med telekominfrastrukturen och för all del en andra verksamheter också då. Men det är också sånt som vi har varit inne på jättemånga gånger och eh, först och sist ska vi väl säga då stort tack för det senaste rekordet på onsdagsmyset. Det var ett rejält rekord, det får man ju säga. Det gjorde ni riktigt, riktigt bra. Och ett stort tack för att ni ber era vänner att eh, prenumerera på Youtube-kanalen. Och eh, ett stort tack för alla bidrag och gåvor på Swish och Patreon. Det var jättevälkommet. Det är roligt att se hur det här tar sig. Det går Enormt snabbt. Naturligtvis är det många som blir sura för det också. Det finns många människor som är så att säga hårt uppknutna till det här systemet. Som inte tycker alls det är något toppen att det här rasar. Och som in i det allra sista vill tro att det här kanske kan reda sig på något sätt ändå. Det kan det inte göra alltså. Det här systemet är skuldmättat och det är inget annat att be för. Det kommer inte att hålla. Överskuldsättningen är vad den är nu och räntekostnaderna växer exponentiellt. Det finns ingen möjlighet att den organiska, eller alltså realekonomin då, kan växa i samma takt. Det är en ändlig planet, trots allt. Och det här är en global företeelse nu. Det går inte helt enkelt. Och här i Sverige är vi ju som sagt, vi är socialpsykologiskt bestyckade på ett sätt som gör att vi inte står direkt först i kön på jorden, helt enkelt. Det blir inte så bra för James Comey då och underrättelsetjänsterna är ju vad de är än så länge och vad det ska bli av dem sen, det är faktiskt väldigt oklart får man säga. Det här man har att tas med då, från så att säga, de som försöker rädda sina respektive länder. Från den här globalistiska hydran då, som så att säga har levt sedan 46 då och nu måste gå, gå över i någon form av öppen diktatur. Ja, de länderna har ju faktiskt en hel del att stå i skulle man kunna säga. Och det är som vi har sagt många, många gånger då att den djupa staten finns alltså i Kina, den finns i Turkiet, den finns i USA, den finns i Ryssland. I Sverige har vi ju inte något annat utan vi har ju bara så att säga den djupa staten. Och, och det kan man ju säga, så då blir ju naturligtvis det svenska rättssystemet en rätt så intressant betraktelse. Hur kan det här komma sig egentligen? Och det kopplar vi tillbaka det till. vad Skriver man då i den här arbetaren då i september för 80 år sedan, alltså 1940. Och det håller man på och micklar med lagarna för att, så att säga, kunna tillgodose det här som då var det Hitlerprojekt som skulle ge sig på Ryssland för att man skulle komma i besittning av ny, ryska naturresurser. Det är ju inte så mycket som, ja, det är, så är det tyvärr bara. Och det här Ryssland var naturligtvis genomkorrumperat från dag ett, eller Sovjetunionen ska jag säga. Den här Sovjetunionen var alltså genomkorrumperat från dag ett. Och, ja. Det här med Kina idag till exempel då. Hur kommer det sig att det ser ut som det gör? Ja, det ser ut som det gör på grund av den vita draken kan man säga då. Det är ju den del av den djupa staten då som finns i Kina. Och består ju av fem familjer då. Och eh, de här fem familjerna, det är gamla reminiscenser då från de, ja. Ostinska kompanierna då och eh, ja det var ju så att säga mothandelsparten i Kina och de blev ju liksom ofantligt rika de här alltså. Och de bedrev en hel del ja, rätt så tvivelaktig verksamhet i början på 30-talet när till exempel japanerna betedde sig illa i Manchuriet i Munkten där då. Och, eh, ja, man kan väl säga så här att de japanska framgångarna berodde nog inte uteslutande på egen militär strategisk skicklighet utan så att säga en ja, ganska orättmätigt informationsövertag ska man säga. Så det är klart att den vita draken skvallrade. Men de fyllde eller, sina egna nyttosyften främst redan då. Det här var ju så att säga mycket, mycket äldre konstellationer än vad liksom Kina då var. Det här var ju, liksom det fanns ingen ledning på det sättet. De här bestämde helt enkelt. Och det är precis samma som av samma anledning som till exempel ABB finns representerat i regionstyrelser i Kina. Och redan där borde ju folk kanske tänka efter, är det verkligen möjligt? Det är inte så liksom att hårt knutna utländska företagsintressen kan sitta i kommun och landstingsstyrelser i det här landet, i alla fall inte upp, inte så öppet i alla fall. Det är helt säkert. Och eh, det är mycket folk som är inblandade i att bekämpa den djupa staten nu. Och som vi har sagt många gånger, en av så säga, de mest framstående strategerna i de här sammanhangen är Steve Bannon. det är presidentrådgivare i USA till Donald Trump. Och eh, det är ganska bra att, så att säga, lyssna på vad han har att säga. Han tar nu upp de här familjerna och eh, han säger att Kommunistiska Partiet är ett gangstergäng, gangsterliga, som är infiltrerade av de här fem familjerna. Och eh, han, har nog inte ha, han har nog inte haft det så himla lätt, Xi Jinping, i alla lägen. Det kan vi vara helt säkra på faktiskt. Och han har rensat ordentligt såklart, men eh, det är vad det är. Det är en jättejätteapparat att hantera. Och det här har som sagt suttit väldigt länge där. Det rår man inte på, det är inte resursfattigt alltså. Det är det lilla problemet här i världen. Och eh, ja, de kan ju slå, eller då, så säga, det, det som blir då så att säga, politiskt sett, det är ju för att man måste få opinionen med sig. Då kan man inte säga, så att säga mer kvalificerade argument än vad så att säga, den rådande opinionen är mogen att ta till sig. Det går inte. Så då får man fortsätta att gapa då om att det är Kina, fast det egentligen inte är Kina. Och, men om man tittar på Steve Bannon som ligger liksom ändå i framkant på den här ja, så ser jag opinionsbildningen då, så säger han att det är inte är den kinesiska befolkningen det här handlar om. om. Då har vi ju i alla fall tagit bort någon miljard människor då, ur den här ekvationen eller Kina. Utan det är just det här kommunistpartiet och det är inte så att den här vita draken var så jävla dum så den inte fattade vad den skulle göra. Det kunde den annars få heta tips om ifrån eh, ja, Skandinavien till exempel, noga räknat. För det är ju trots allt så att Kina säger ju öppet nu att den senaste tidens svårigheter beror på att ett fåtal svenskar på ett brutalt vis lägger sig i Kinas inre angelägenheter. Jag kan garantera att en sån skrivning är mer genomtänkt än vad nästan alla människor kan föreställa sig. Där är det vägt på guldvåg. Det är alldeles säkert. Och eh, Vidare kan man notera att häromdagen, då, eller igår, då eller i natten mellan onsdag och torsdag i USA då så ja, kom det en intervju av Rudy Giuliani angående Joe Biden och den här, ja, i samband med den här presidentvalsdebatten med Donald Trump. Och, Eh, ja, man, man får säga så här att eh, det är svårt att värja sig från intrycket av att de inte vet vad de håller på med. Om man tittar på den här intervjun mellan de två. och eh, Det finns mycket som kommer att komma fram nu här under de närmsta veckorna. Det går alltså snabbare och det är högre amplitud på kurvan helt enkelt. Vi kan ju säga så här att det här coronafrågan börjar nu att avvecklas. Man kan säga att vi får en fingervisning i slutet på den här intervjun med Steve Bannon som Gugliani gör. Om hur det ska gå för the fouch, alltså blåsningen. Och ja, det kommer gå åt helvete kort sagt. Och riktigt så blir reaktionerna, för nu är det ju korta spann här och snart är vi tvungna att köra mysen lite tätare och göra dem lite kortare av det är enkla skälet att ja, de hinner bli halvt omoderna innan de kommer fram på datorn till er. Och eh, ja, det är en millimeter ifrån att, eh, så att säga, Steve Bannon till exempel talar om att Ja, men de här kineserna måste ju ha så att säga, samarbetspartner någonstans i väst. Vilka kan det möjligen vara att röra sig om? Ja, vi kan ju säga så här som svenskar i alla Vi vet ju liksom att det finns ett Nalle men nästan i alla fall. Och att man har då från Erikssons sida har man då ett gemensamt bolag med kinesiska staten. Man vet att ABB lagrar sina sin data i Huaweis moln i Kina. Det vet man. ja Det vet Steve Bannon också helt säkert. Men det är information som inte blir värd särskilt mycket utan så att säga en kontext. Då måste folk börja förstå att ja, men Kina är inte bara Kina. Befolkningen i Kina inte representerar den här korrumperade smörjan som representeras av den djupa staten. Och Här i Sverige, precis som vi tar exemplet från början, här har inte regeringen 1980 år sedan hade de inga som helst problem med att göra om lagarna för att passa situationen så bara. Och Det är liksom inget bättre nu, inte det minsta. Det är längre gånget, är hårdare draget. Handlingsfriheten är mer begränsad. Så det blir värre, helt enkelt. Guliani i sin sida, han har ju så att säga, inte lika mycket engagemang när det gäller Kina-delen. Han lägger engagemanget på Ukraina-delen mer. Och det är väl, väl så, därför att det behövs verkligen att man så att säga, har tillräckligt med kraft i varje riktning eller ur varje perspektiv. Och eh, Guljani var alltså han som rensade alltså de stor, fem stora maffiafamiljerna i USA tog bort dem och eh, han har väl en viss, så att säga, som gammal italienare då har han ju en viss insyn i de strukturerna bakom. och Det är naturligtvis alltid det som krävs för att veta vad man ska röra sig i för riktningar. Det är ju helt otroligt viktigt i sammanhanget och man kopplar alltså in här då i avslutningen. Den är väldigt så här, tjusigt gjort, teatraliskt. Det måste man ge dem också. Det är de duktiga gubbar här alltså. och ja. Det, det är absolut bra. Väl värt att titta på. Och jag tror någonstans i det här att eh, en sån kille som Mike Pompeo, han är så klockrent själsligt disponerad i förhållande till de här. Alltså den snubben, han, han ljuger så flytande så det liknar ingenting. Och eh, han är ju inte, kanske man skulle kunna säga, den man bedömer som kanske var den mest Ja. Kyrkligt orienterad människa på planeten då som gammal CIA-chef där man då ljuger, själ och luras. Eller så säga, bedrar. Det, det är väl inte kanske så jättetroligt helt enkelt. Och, eh, men han ger sig på Vatikanen. och Vatikanen är naturligtvis, har vi skrivit om jättemycket där och finns att titta på. Carl eh, då. Och då kan ni titta på den här Bernardino Nogara till exempel. och eh, Ja, det är en Vatikanbankir där helt enkelt. Och ja, Vatikanen har alltså... Det är ju någonting som är så skitigt så det liknar ingenting så det passar nog rätt bra att Mike Pompeo ställer till konflikten med Vatikanen helt enkelt. Det är ju så att Mike Pompeo han tycker liksom att... Ja, han, eh, det beror på att Vatikanen närmar sig Kina då då. och de här fem, det är företrädesvis de här fem familjerna det handlar om. Det är inte Xi Jinping alltså på det sättet. Även om han säkert han har, ju inte, han har uppenbarligen inte så mycket power ändå så han kan rensa det här i ett slag. För det hade han gjort då i så fall. Utan han, måste, han, vet ju, han vet ju inte ens hur mycket korruption sitter i egna led. De är inte så, liksom, de, de är inte så sportsliga så de talar om det på förhand om man säger som så. Det ligger liksom i själva spelets upplägg. Då. Det gäller ju att verka utan att synas. Så som, ju mer man håller på med det här och tittar så ser man att det är liksom hela devisen för alltihopa. Så länge de inte vet om vad man håller på med. Ja, Då kan det funka, men vänta den dagen de fattar att de är lurade. Då blir det inte samma. Och eh, ja, I Sverige blir det naturligtvis också så att befolkningen blir mer och mer lurad för varje sekund som går. Tills dess att det vänder. Och det har det ju gjort någonstans. Nu har det ju brutit tillbaka och det rullar ju bra snabbt jag nu. det ju nu. Det har aldrig rullat snabbt, så här snabbt någonsin ens. Och ni är verkligen alltså, superbra alltså. Det är kanon, det är fantastiskt bra. Och men det blir ju många sura miner som ni märker i omgivningen. Här, så att säga, börjar, ja här Det börjar bli uppenbart också. Det är lättare att föra argument nu, alltså. nu. Förut fick man arg föra argument i svår terräng. Nu är det bara medelsvår terräng man måste hålla retoriken i. och Det är ju naturligtvis mycket lättare. och eh, ja Maj Pompeo tycker inte det ska bli någon deal med Kina och Vatikanen han säger att Vatikanen riskerar sin moraliska auktoritet om den skulle genomföra den här överenskommelsen. och de upprörde Vatikanen tyckte det här var liksom en riktig förolämpning bara i princip. och eh, ja Pompeo han var där och träffade de här prelaterna då och eh, det vart ju lite sådär halvstelt när han hade dragit på med det här. Så Franciscus då, Heliga stolen där. Han, han vägrade blankt helt enkelt. Då. Och eh, ja, det är ju som sagt han skyllde på att man tar inte emot politiska figurer inför valet i USA. liksom Jaha, ja, om någon undrar vad Vatikanen var för någonting så behöver du inte undra längre. Det är, som sagt, det är så soprent givet så det liknar ingenting alltså. Och eh, nästa tramsri är väl naturligtvis då om vi kryper in något lite då. Så har vi väl då de gamla vanliga sopporna med djupa staten och de här eller färgglada revolutionsgubbarna överallt. Alltså. Och ja, jag vet inte vad man ska säga. Det är ju samma. Verkligen, det här är verkligen, och det är ju ganska banalt så att säga. Det är inte så många djup, eller så här, lager på funktionerna här. Så det är inte så där jättesvårt att se. Det är ungefär att titta, vem kan möjligen ha finansierat det här. Hur ser mönstret ut alltså? beteendemönstret, vad det är det som händer? Oh, det, upps, det, kommer en, det spirar upp en demokratitörstande del av befolkningen och som helt plötsligt samlar tiotusentals på gatorna. och och så vidare och så vidare. Om så man tittar på Maj, där man tittar på Vitryssland, var man nu tittar någonstans så är det ju liksom, det samma jävla mönster hela tiden. Och det är samma västerländska mediekanaler som pumpar på samma opinionsbildningsmässiga smörja och skit hela tiden. Det, det går liksom inte att ta miste på. Och det är ju liksom samma ägardirektiv på de här då, då medierna. Och på den vägen är det. Och sen är man naturligtvis inne och finansierar där och håller på och hjälper till och rotar i största allmänhet då. Och om man tittar genom historien bakåt där nu, om man tar de sista tio åren, så kan man ju se hur olika länders sådär, politiska ledare uttalar sig i fråga om det här och hur de verkar se på det här fenomenet. Och alla är ju faktiskt rätt rörande eniga om det. och Det har liksom aldrig egentligen varit så mycket annat under 1900-talet. politik alltså. Alla den djupa staten. Navalny han har inte mycket kvar att spela. Han säger som det är. Eller rättare sagt, som han vill att folk ska tro att det är. Och det, det är ju bortom löjeväckande. Så långt så att det är... Äh, det, det är tragiskt att behöva se. Men när han tar bladet från munnen. Han eh, säger att eh, det är Putin som ligger bakom. Hans förgiftning med Novichok. Och eh, som sagt den analyserades i Sverige och vi kunde ju inte levt som vi inte hade Novichok. för två år sedan. Och hade vi fått Novichok under den tiden så hade det varit ett brott mot internationell rätt och hanteringen av kemiska stridsmedel kan man ju säga. Sådär kanske. Och eh, det är ju inte så att Navalny inte exakt är känd för att ha kontakter med om vi säger som så, Carl Bildt till exempel på hotell eller om det var någon flygplats, eller något. de fanns ju på film till och med, i den stränga diktaturen i Ryssland då naturligtvis. Så sträng är den alltså så de kan träffas och bli filmade utan att det blir några påföljder på det. Jaha, det var ju konstigt. Men så är det alltså. Och redan där måste man faktiskt förstå nu att, äh, kom igen nu för fan liksom. Det här kan ju inte bara stämma det liksom de säger. Och, eh, det går inte att kalla det här ens för oseriöst längre. Det är någonting annat. Och eh, Det här som började då här på, som vi sa nu här, på 30 och 40-talet. Då började också den här Saltsjöbadsandan här hemma i Sverige. Så hoppar vi tillbaka här igen. Och eh, Vi flaggade lite för att det kommer bli lite Ja, turbulent helt enkelt och det måste det bli naturligtvis därför att arbetsrätten kan ju inte finnas kvar. Det är precis som den här tryckfrihetsförordningen då på 40-talet. Det måste ju liksom göras om här lite grann. Det här går fan inte liksom. Det måste, här måste vi bli snabba undantag nu här. Och då, enklaste sättet är ju att haverera fackföreningsrörelsen såklart då. Och då blev de ju häpnadsväckande nog inte eniga om någonting faktiskt. Det var ingen som kunde peka på något direkt men enligt var det inte i alla fall. Och det i sin tur då innebär att det är en politisk kris under uppseglingen i det här och den kan väl mycket väl innebära då att regeringen får avgå. Men om när regeringen ska avgå så ska de nog dra med sig så mycket skit som möjligt så de ska nog fylla vagnarna på det tåget lite mer då i så fall. Och sen försöker man då sätta in då Ja, det som ska kallas för opposition och det är som vi har sagt tidigare. Den här oppositionen är inte värd att kallas någon opposition för det sitter man i horhuset där. Då sitter man i horhuset där av en anledning och ja, det, de släpper ingen in på Rosenbad. På andra grunder helt enkelt. Och ja, fackföreningarna kommer så att säga att gå sin sotdöd till mötes och eh, det är inte mycket att be för i så motto. Hem, hemarbetet kommer naturligtvis att öka och det innebär en rad olika konsekvenser för ja, arbetsplatser och städer och så vidare och så vidare. Det kommer att bli dramatiska konsekvenser till och med kan vi utlova. Det här ser ni naturligtvis inte den här oppositionen prata så mycket om då. Som nu ska bli inröstad efter att regeringen Löfvens drar med sig så mycket skit ut som möjligt. Och ja, det som är problemet i de här sammanhangen det är ju att alla tänker som sagt inte. Står vi i skampålen på torget och blir bespottade. Det har ju Mona Sahlin uttryckligen sagt att det tänker hon inte bli. Hon blir gärna förlåten, men sen är det inte mer med det. Ja, vi får väl se vad befolkningen anser. Det som är problemet är ju inte egentligen Mona Sahlin, utan Problemet är ju då att det finns en massa människor som sympatiserar med Mona Sahlin. Och så att säga har... Ja, varit budbärare för henne då, så att säga. Och Det i sin tur innebär ju då att Mona Salin ska helst inte lida en massa skit som hon inte ska, borde eller behöver lida för. Det, det blir lätt fel här nu därför att då är de här människorna som så att säga har farit far och torgfört henne då, i hennes budskap då. Då får man inte dem med sig lika lätt. Det är precis som i USA när man kan konstatera då att det hade ju varit mycket lättare för Donald Trump att säga då, prata om att ja, Barack Obama till exempel. Han, han samlar ihop alla underrättelsetjänstcheferna på ett mus som jag sagt mycket märkligt sätt. Alltså. Och, och, och Det kan man väl kanske tänka sig att de, i Barack Obamas situation så har han inte så mycket att välja på helt enkelt. Och om Han vill göra någonting åt det här, den här situationen för, om vi säger så här att han verkligen tycker att han ska göra någonting för de färgade i USA. Ja, det kan ju vara, Man kan vara helt säker på att det, det, det skiter de enskilda vinstmaximeringsintressena i. 100% säkert. Och eh, ja, de tänker ju på sin företagsnytta eller framförallt sin egen plånbok då. Och det i sin tur gör ju någonting, skapar en situation där Barack Obama måste ju liksom begripa att han är en, liksom en, han är en marionett bara, en och, ingenting annat. Men om man verkligen vill göra någonting då? för de här, de Vad gör han, måste han göra då? Jo, då måste han naturligtvis exponera det här missförhållandet så mycket det bara går. Ja, och att spika upp Barack Obama på ett kors då? Det är väl det dummaste man kan göra? Då kommer ju absolut inte särskilt många som inte begriper det där ordentligt. Alltså, folk måste förstå varför. Alltså, opinionsbildningsklimatet måste vara anpassat till situationen för att det ska fungera. Och Det är klart att Barack Obama måste göra som han gör nu. Han måste se ut som han springer demokraternas ärenden. Men om man ser till hard facts eller då kan man ju konstatera, då att hur, hade man skulle, hur skulle man ha kunnat göra det där bättre än vad han har gjort? Donald Trump, han måste ju vara tacksam mot Barack Obama. och de här, men då samla ihop underrättelsetjänstcheferna så att de kan vittna, man kan kalla in dem för att vittna mot varann Jag menar det är ju fantastiskt. Det som snarast är häpnadsväckande är att när man kommer in på ett sådant möte, då måste man genast notera att men vad fan, nu är ju han här och han här och hon och han. Då måste man kunna dra den slutsatsen att det här är en jävligt mycket my, mycket, mycket misslyckad tillställning om den är inspelad till exempel. Vilket skulle vara lätt att hantera för Barack Obama. Såklart. Alltså då är det ju en katastrof. men Alltså som om man säger som underrättelsetjänstchef i den situationen, då lämnar man ju rummet när man ser att de andra är där också, man vet vad man håller på med själv. Man tar ju inte den risken. Det, fi det finns bara inte alltså. Det, det, är ju som, det är mot tjänstebeskrivningen helt enkelt. Och så dumma är de inte, egentligen. Så det finns ett antal lager i den delen som ska exponeras vidare och vi ska inte bli förvånade om Barack Obama inte kommer att se så att säga, några rättsliga påföljder på det här. Och Det är precis som William Barr säger, han har mycket svårt att tro att det här är någonting som kommer att drabba Barack Obama. Nej, det är mycket svårt att tro det faktiskt. Det verkar helt otroligt korkat, konstigt i så fall. Och Så efterblivna är inte de här människorna. Det är alldeles säkert. De klarar ju uppenbarligen av att bygga rätt komplexa händelseförlopp med olika skiktningar och så att säga, opinionsbildningsriktningar. För att så att säga forma opinionsklimatet. Det klarar de av. Men de klarar inte att räkna av ut sådana här banala grejer. Som att man helst inte ska vistas i samma rum, diskutera konspirationer när man vet att man kan bli inspelad. Eller att om vi torskar kommer vi bli tvungna att vittna mot varandra. Och de som kommer förhöra oss, det är inga jävla sneseglare. De frågorna kommer inte vara att le leka med. Det, det, det är inte så alltså. Absolut inte. Och här hemma så har vi som vi har det med de här sammanhangen. Det kommer ju krympa naturligtvis helt dramatiskt. Vi kommer inte få se covid-19 som någon så att säga, trovärdig orsak till att ekonomin havererar. Utan ekonomin kommer haverera just av den anledning som vi har sagt att den skulle komma att haverera för. Det kommer att visa sig bero på att systemet är skuldmättat. Och eh, ja, det svenska rättssystemet är någonting som intresserar amerikaner och ryssar väldigt mycket. Skildomstolen på Surbrunnsgatan dömde ju märkligt nog till Ukrainas fördel mot det ryska gasbolaget. Det måste kännas fantastiskt att sälja gas och när de inte betalar så slutar man att leverera och då blir man skyldig. Måste, måste vara perfekt helt enkelt. Det är bara att jobba gratis gubbar. Då har vi Estonia och båten. Och båten är ju ganska bra då och speciellt den här metaforen med hålet alltså. Det här hålet, det kommer både släppa in saker i skrovet och ut saker ur skrovet. Det där kan man säga är moder Svea som ligger där nere. Helt enkelt. Det är många saker som kommer upp i, eller kommer att komma upp i Ljusdal verklighet, tack vare det här. Och det är klart att då, så att säga, kommer den här åklagaren som har åtalat de här filmerna då, till saken hör ju då naturligtvis de här filmarna som är åtalade, det var ju två svenskar, de andra går inte att åtala. De var ju tyskar då, då. Och eller de var norman norrman också då. Så här. Ja, och någon kanske var ryss också, går inte heller att åtala. Utan naturligtvis är det ju då så att det, det här är internationellt vatten och det borde ju gälla då. Men då har ju så att säga de tre inblandade parterna då, Sverige, Finland och Estland har ju skrivit ett avtal också. Och, och det här är ju otroligt otydligt då med avseende på att det här är internationellt vatten, vem bestämmer egentligen vad i det här? Det är ju liksom tolkningen av den här situationen, den är ju, ger ju så att säga, ja, tillfälle för ifrågasättande av avgränsningarna om vi säger så. Det är lite, o, det är lite luddigt. Ja, och Det är så luddigt så man får ju nästan en känsla av, tänka om det är tanken att det är så? Det är klart att det är. Det är ju tanken. Och naturligtvis så, är det ju så att när hon, nu åklagaren, säger så här att ja, det gäller ju det här nu med gravfriden och, och ja, det kan ju inte bli tal om någonting annat förrän det här så att säga är rättsligt prövat då mot de här två individerna då och hela situationen. Och då kan man ju säga så här att det kommer ju ta en stund innan så att säga tingsrättsförhandlingarna är genomförda i det här. Det kommer bli en hel del krångel på vägen och efter det så är det ju, ja, liksom en hovrätt ovanpå det här någonstans då. Och eh, det kan ju tänkas ta en och annan stund innan det där är avgjort. Nu snackar vi liksom ett antal många år och kanske till och med ja, uppåt decennier. Och innan det här är uppe i högsta domstolen och avgjort åt det ena eller andra, då är det definitivt gått decennier. Ett sätt att komma runt det här det är naturligtvis att göra då samma sak som man har gjort, gjorde då. Att man så att säga, ta bort den juridiska grunden för så att säga, rättsliga ingripanden. Och, och man kan ju säga hyra in ett ryskt bolag till exempel som sköter den här dykningen då. Eller ett norskt bolag. De håller på med plattformar och Så som har ju de resurserna. Då. Och eh, när det gäller ubåtar under undervattsverksamhet, så kan jag säkert ryssarna någonting att tillföra i de sammanhangen också. Det kan ju inte någon klaga på att de skulle sakna kompetensen direkt. Det verkar ju tokigt. Och sen kan man ju då köra det här då så avtalsmässigt mellan några parter då i det här. Och där behöver man ju så att säga de så att säga, avtal man har parterna mellan dem kan man ju då i sann gammal fin anda då som advokatbyråer och banker håller på med. Då kan man ju som belägga med sekretess då. Så kan man ju slå tillbaka med samma mynt då. Och eh, som sagt att den här åklagaren gör vad hon gö gör eller ska göra i förhållande till vad som är planerat. Det är fullkomligt uppenbart alltså. Den, där rätts, den rättsliga vägen, det där är inne på nu så att säga. Den är, den är skapad just för att det ska inte liksom bli något rättsligt utfall som kan ligga Ja, de intresserade parterna till last helt enkelt. och Det här är naturligtvis ingenting som är till godo för befolkningarna. och För att koppla tillbaka till de här då, så tar man då som sagt från den sida som bekämpar den djupa staten så börjar man så att säga, ta en ställning nu där man mer öppet talar om vad man egentligen anser om saker och ting. Och då kan man ju säga så här att nej, förmodligen är det inte patienten Navalnyj då som arbetar för de västerländska specialtjänsterna utan de västerländska underrättelsetjänsterna arbetar med honom hela tiden och sådär. Ja, och talar om precis vad han ska göra. Han är ju liksom ja, helt styrs Då är det lite klent då att ha Carl Bildt på de här hemliga mötena då. Faktiskt, det, och framförallt är det då CIA som får skulden för det här med Navalny. Och ja, det är som sagt, det är också lite illa om det är på det viset. För då kan man ju undra om amerikanska befolkningen är så jävla bekänt av det. Och det är en sån sak som lägger ytterligare vid på perspektivet till hur man ska förhålla sig till de här underrättelsetjänsterna framgent. Vad ska det vara för någonting och vilket syfte har de här egentligen? Vems intressen ska de här förbereda, eller företräda och på vilka grunder egentligen? Och Det är ju som inga små saker det här. Och De, de här underrättelsetjänsterna, de är ju ganska kraftfulla skulle man kunna säga. De har rätt mycket resurser, kan man säga. Det är ju liksom inte något stort problem för en sån en underrättelsetjänst i något land att ta koll på i princip vilken människa som helst. På så vis. Det är ju så också. Och eh, att de här, eh, ja vad ska vi kalla dem för? Mystiska blodsbandsgubbarna och, ja, vad, heter de, vad kallar de dem för? Äh, äh, ja, Kaval, ja de här kavalgubbarna då. då på något vis var ställda ovanför då underrättelsetjänsterna på det viset. Det är ju liksom... Nej, det är inte så alltså. Underrättelsetjänsten är ju beroende av telekominfrastruktur. Det var så. Har man den, då har man allt alltså. Och har man strömmen till den också, ja då det. Då. då är det bra. Och det svenska rättssystemet går naturligtvis från klarhet till klarhet och det är så att säga, anmärkningsvärt att se att eh, Ja, Expressen till exempel skriver att åklagare dömd för att fylleri. Körde efter fest med kollegor. Naturligtvis en annan detalj som smyger sig in här nu är att korrekturläsningen på ja, mediehusen eller tidningarna nu, den har tydligen upphört. Alltså mängden stavfel är så stor att det finns inte en möjlighet att det ska verka förtroendeskapande. Det måste vara ägnat att minska förtroendet. Alltså det är rimligt att tro att Expressen klarar av att stava till kollegor. Nej. Och det här är enormt accelererande nu. Och De värsta exemplen fanns i DI under gårdagen. Och då, ja, riktigt, riktigt, riktigt illa av någon anledning. Och När man så att säga befinner sig i ett kriterium av då till exempel sådana som kinesiska staten, den som är staten då, då. inte djupa staten då. som så att säga... Vi gör sådana här uttalanden om det här med ett fåtal svenskar och så vidare. Och, och Det är enormt noga formulerat och det är liksom inte, frågan, det är inte på stavfelsnivån då. Det finns inga tolkningsmöjligheter på det sättet ens. Det är liksom rakt skrivet om man förstår och läser det. Så är det. Och ja, naturligtvis, som vi har sagt så tidigare så är det ju så att det är indelningar och indelningar och indelningar. Och här i Sverige är alla som tycker att Donald Trump verkar faktiskt veta vad han håller på med. De är ja, rasist, nazist, fascister och så, vidare och, så vidare och så vidare. Och ja, det är tragiskt att se. Det ska jag säga också så här att till Ja, Det finns inte alla i de här vad ska säga, politiska gangstergängen det är dåliga människor. En del kan faktiskt ta till sig och förstå att de har hamnat lite snett på bollen. Det ska man säga. Och ja, Glädjande att se helt enkelt. Det är roligt att det faktiskt finns folk som vill göra rätt och därför är beredda att ändra sig. Helt enkelt. Och eh, ja, det är ju vad som är viktigast i längden. är att se mönstren i det här och sen fylla i med detaljerna för att bilda kedjor. Det är metoden när man så att säga gör utredningar och eh, det är så man måste börja tänka. Här i Sverige tittar man ju gärna på trädet och missar skogen då. Det är ju liksom det som är tanken bakom så att säga, den här programmeringen vi har. Och eh, det är mycket mer det svenska rättssystemet och man skulle ju kunna tycka då att de här juristerna vi har haft här i landet under den här långa tiden då kanske skulle ha agerat i sak lite bättre och så är det naturligtvis. Det är väl inte så mycket att diskutera om den saken. Och eh, ja, det säger väl en så att säga bra bit om deras moraliska orientering. Den är ju så att säga rätt så hårt grundad på filosofisk materialism. Alltså. Deras egen nytta. Helt enkelt. Det är inte svårare än så. Och eh, det är som sagt svårt att tro att eh, Expressen igen, man köpte sex av barn. Får halv miljon i ersättning. Ja, Det första är naturligtvis att alla blir förbannade och tycker att det är för skit. Liksom. Och, sen, men, och en del tänker ju efter. Vad är det som står här? Köpte han sex av barn? Som, alltså, sexuellt umgänge med minderårig, fine liksom. Men, men vad... vad är övergreppet liksom? Hur ser det här ut? Och det där är en sån sak som folk måste börja tänka på. När de slänger ut fläskben så här. För att få en uppenbar riktning på det. Då måste man så att säga, titta noga i alla fall. Och se, vad fan finns det mer i det här då? Ja. Det, det är liksom jättespeciellt helt enkelt. Ungarna lurade honom då eller något. Och sa att de var äldre eller hur. Och så var de yngre eller hur det här nu har gått till. Och ja, det svenska folket blir sakta men säkert bättre nu på att identifiera det här problemet med sin egen. Om man säger så här att eh, språket är det som styr tankar, eller så att säga, ord kan påverka tankar, eller styr tankar. Och Då blir det här den ja, nevrolingvistisk programmering kan, brukar man ju säga lite sådär slaskigt. Men, men det är lite sådär, det är som Pavlovs hundar fast med ord. Och ett visst ord väcker en viss känsla. En nazist-fascist-rasist då, det är ju som en jävels dålig människa alltså. Vilken jävla moralhaverist liksom. Ja, och så, vidare, och så vidare, och så vidare. Och det kan man ju faktiskt säga, och det kan ju de flesta som tittar på det här nu, kan ju hålla med om att det är ju lite, och därför är det att det är roligt då när de här, så att säga, politiska legisterna då faktiskt snäpper upp sig och säger fan det här är inte bra alltså. Det, det är inte vad jag trodde, det är bara att konstatera det. Det är bara att släppa det snabbast möjligt liksom. Det är, de har ju lidit för det och så vidare, men är, de kan göra det och de kommer att göra det. Och, eller så kommer de bli tvungna att göra det. Och en hel del av de människorna, och är det är därför jag säger det är viktigt att vi måste försöka få med folk på upplysningen om verkligheten. så om de kan ta minst, Sen må de fatta vilka jävla beslut de vill. Va? Men om de har de minst en riktig bild av verkligheten så har de i alla fall chansen att fatta rätt beslut. Har de det inte. Ja, då är det som det är. Och om de inte har det så kan det ju lätt konstatera att det hade de för fan inte 1940 heller. Av en given anledning alltså. Det är så det ser ut. Och ja. Det här blir ju naturligtvis allt mer uppenbart för varje dag som går. Och Det här med att vi blir dresserade att reagera på ord och så att säga, våra känslor leder oss vidare i resonemanget. De som har planterat de här ordens värdeladdningsmässiga innehåll i oss har gjort det ett uppsåt. Det är liksom det är Erik Villander big time i allt sånt här alltså. Det är social ingenjörskonst som heter duga. Vi äger ju fan knappt våra egna tankar när vi är små längre. Ja, har vi är tillräckligt små då, då, men sen. Sen är det inte så lätt att bryta sig ur det där, det ska man också ha respekt för. Då får man inte liksom, att slå, så att säga, knuffa på för mycket. Det, det går inte och det fattade Donald Trump också i USA. Här har vi inget sånt överhuvudtaget. Här har vi istället någonting som säger att det är islams fel. Jag menar islam har väl inte haft någon makt på då, liksom? Tusen år eller vad kan det röra sig om? Ja, och vem fan har skrivit historien sedan dess liksom? Ja, det är ju inte islam i vart fall. Och det vore väl fan om det måste finnas någon anledning till att de ska vara dåligare. då? Jag menar det har ju ljugits en hel del i övrigt alltså, under de här sista tusen åren. Det är Helt säkert alltså. Jag menar, det... det nej, det, det där får man vara försiktig med, som särskilt som svensk alltså. Och eh, ja, så är vi väl framme då vi idag i princip, och eh, eller i natt ska vi säga då, då är, får ju då Donald Trump och ja, first lady den där, Melania då, hon de får ju covid. Alltså. Och det blir ju ett jävla väsen naturligtvis. Och nu är det kört för... Oj, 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 hans starkaste vapen och ja. bla, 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 bla. Svenska medierna blåser på. I... Alltså, det, det är helt otroligt. Hur fan kan de svälja det där? Det, det är inte heller trovärdigt. alltså. Men det kommer ju naturligtvis att bita tillbaka här nu. Och det kommer det ju göra direkt. För Donald Trumps läkare han säger direkt då att i princip direkt att nej, han kommer kunna göra precis det han ska göra. Ja, och eh, inte ett dugg förändrat läge alltså. Och eh, ja, som händelsevis så har ju då Robert O'Brien, han som tycker, om det svenska, tycker så mycket om det svenska rättssystemet, alltså tycker så mycket saker om det svenska rättssystemet. Han har också fått det då, så de kan väl umgås. Då. Så man skulle kunna säga så här, att, och så har han ju frun med sig också, där. Då, så man skulle väl kunna säga att ja, USA på något vis gick in i förhöjt stabsläge här, eller förhöjd beredskaps... Ja, alltså då. Att ledningsfunktionen isoleras här då. då. Det som ja, inte hände när covid bröt ut här i Sverige, konstigt nog. Det är en sån grej som alltid händer annars. då så att man, man ser till att, så att säga, säkra ledningsfunktionen innan man flyttar dem på ett ställe där de fortfarande kan utöva ledning. Då. Nu har han ju fått det här då, då helt påpassligt. Då. Och man kan ju se så här, hade de tagit det här på allvar på riktigt, då hade de gjort det på riktigt också. Det gjorde de inte. Därför kan man veta att nej, de som visste, de visste att det inte var på riktigt redan innan. Och så enkelt är det med den saken. Och som sagt det är anmärkningsvärt när Steve Bannon och Rudy Giuliani skojar om Fauci. Det är anmärkningsvärt och WHO är någonting som svenska myndigheter hänger upp sig på dramatiskt mycket faktiskt. Och Naturligtvis hemma har vi miljörörelsen, det är ju en här gangsterrörelse det också. Inget annat i politiska gangsters. och Miljöpartiet var som sagt rätt så infiltrerat av gråvargar och så vidare. och sunnisekteristisk extremism. Är, ja Mehmet Kaplan och, och så vidare. Och de här vi ja kan väl säga så här att Aftonbladet säger att havsnivån kan höjas upp till 2,5 meter. och ja. Det är klart att då kommer ju... Det blir jävligt tjurigt in i Stockholm alltså. Det är ju helt säkert. Helt säkert. Och eh, något får man ju säga helt enkelt för att ja, motivera varför priserna sjunker. Det är ju så. Helt enkelt. Och eh, ja, man kan använda... Vi har skrivit en liten rad sådär att... Det bästa fallet vore... Att de som älskar sin stora stad kommer att acceptera den skrämmande verkligheten att även storhet kan gå i konkurs. Och Det är väl så det är liksom. Det är faktiskt inte så mycket annat. Det är det som gäller hela tiden. Och eh, som sagt, det är bra att eh, tänka på sig själv, sina egna tankar. Hur och vad du tänker, vad du känner och gör. Och så vidare. och Med den här inre erfarenheten kan man faktiskt bli mer utvecklad bara där. Och det är lättare att förstå andra människor om man förstår varför man själv reagerar som man gör ur olika perspektiv. Det finns hur mycket artiklar som helst skrivna under, ja, vad det nu kan röra, röra sig om, 12-13 år eller vad det kan vara. på det finns De tätast ligger de nog runt 2014, 15, 16 där någonstans, då jag bedömde att nu skulle alla fatta allting på en gång helt enkelt. Ja, det var, så att säga, positivt <laughs> jag tänkte av mig helt enkelt. Men skam den som ger sig. Och ja, att man, när Donald Trump gick i stabsläge flaggade upp för indirekt att Joe Biden skulle testas. Det var väl rätt så självklart. Det behöver man inte vara så smart för att kunna räkna ut att det var väl själva... De hade ju liksom aldrig behövt tala om att han fick covid. Det är som... Nej. Det är liksom... Dö... Nej. Så det var som det var helt enkelt. Och hej då, Fauci, sa Stiban. Och nu är det väl så alltid. Och eh, dessutom har Biden hostat väldigt mycket för säkerhets skull också. Det gör ingenting bättre. Och ja, det kommer väl att bli vad det blir med den saken. Men det är, så sagt, det är svårt att se att Joe Biden kommer ända fram till målsnöret i de här sammanhangen. Tyska vänstern, de tycker att arbeta hemma kommer att bli väldigt bra och det är väl sant. Det är ju naturligtvis väldigt bra. Det här med att hålla folk på en given plats för att utföra en uppgift som inte har något beroende av den saken. Ja, det är ju som sagt, det har ju varit ett bra <laughs>, socialpsykologiskt styrmedel alldeles säkert. Men eh, nej, i och med att informationen har bytt rörlighetsriktning i sån omfattning som den har gjort så då behövs inte det längre. och eh, man kommer nu med lagförslag kring det här i Tyskland och det kommer naturligtvis förändra hela bilden av verkligheten för de som arbetar. Och då är det liksom ingen större finess med att ta på sig alla kostnader som det innebär att bo i stan. För i sig är det ju inte något sådär, ja, det är sådär, i, i ett kraft, alltså filosofiskt materialistisk kraft, influerat samhälle då så som det här nu. och Ja, då kan det ju vara liksom trendigt sådär. Men i, i verkligheten då, om man ska säga så här, om man ska vara liksom i själslig balans. Och de här grejer, då är det inte jäkt liksom, och stress några jättebra element eller parametrar att umgås med för mycket. Kan vi säga. Och eh, ja, det är väl eh, tråkigt att se att många kommer tycka det är synd att vi ska behöva tänka själva. Men ja det är så i alla fall helt enkelt. Så kommer vi då fram till den här historien med äh, a -a, Azerbaijan då Och äh, ja, vad är det där för något? Det är en sån här otroligt krånglig grej. För folk att komma ihåg. Alltså Det här med det oljefälten i Baku. Och Baku, var inte det något med Hitler? Och de var bra att ha, liksom. Och Armenien, och det var ju det här folkmordet där. Och, och där och, och liksom... Ja, massa sådana... ja, det är svårt att komma ihåg. Man kan säga så här, varför ska man titta på mönstren då till exempel? Jo, därför att då ser man så att säga, vad är det för händelseförlopp här egentligen? Vad händer? Och eh, om vi drar oss minnes och tittar tillbaka då, till 2016 så kommer vi ihåg då liksom att då, då var det ju uppenbart då i alla fall att någon gjorde ju en statskupp mot Recep Tayyip Erdogan i Turkiet. Recep Tayyip Erdogan han kom på det här i tid, det vill säga någon varskodor. Och eh, klarade sig undan den här statskuppen och eh, sen började han lera sig öppet med, med, öppet med Ryssland. Innan dess så hade faktiskt turkiska flygvapnet skjutit ner ett ryskt bombplan över Syrien. För att, så att säga lägga skulden på den högsta ansvarige presidenten Recep Tayyip Erdogan. Turkarna har gjort det själva. Det vill säga, den djupa staten i Turkiet sköt ner det här ryska bombplanet. Och eh, det var väl lite anmärkningsvärt. Statskuppen klarar de flesta av att komma ihåg. För det var liksom bara på något vis några som gjorde lite... Men, men många av de här var ju roligt, så det var ju flygvapnet i Turkiet och de är ju som sagt de är utbildade på amerikansk materiel och utbildas i USA till väldigt stor del alltså. Så de där kan inte lita på så särskilt mycket. Och för att de där inte ska skjuta så mycket på dem så har de faktiskt fått då ja, rysk luftrumsskyddsutrustning i form av de här S-400. då, då. Och det är för att, att säga, inte få påslag från sina egna, sitt eget flygvapen. Men De här är ju så att säga, fortfarande aktiva i den djupa staten. Det går inte att rensa på fem minuter heller. Och det går inte att göra det på något trovärdighetsmässigt sätt då. Heller. Det är ju liksom lite av dilemmat i det här. Och eh, ja, vi, vi skrev så här för länge sedan, 2015 då när de försökte skjuta ner den här kärran för att skuldbelägga Erdogan. Så skrev vi så här då. då. Vi har fortfarande inte hört några begripliga ursäkter från de turkiska politiska ledarna eller några erbjudanden för att kompensera för de skador som orsakas. Eller att man lovat att straffa brottslingarna för deras brott, då sa ju Putin. Då. Och ja, Man får intrycket av att de turkiska ledarna medvetet ledde de rysk-turkiska relationerna in i ett kaos. Vi är ledsna och ser detta, sa han, då Putin. Ja. Och Då säger då Erdogan emot, eller naturligtvis, samtidigt sa Turkiets president Recep Tayyip Erdogan att hans land inte skulle be om ursäkt för att ha skjutit ner det ryska bombplanet. Han säger så här, citat. Jag tror att om det finns en part som måste be om ursäkt är det inte vi, berättar han för CNN i en intervju och underströk att Det som kränkt vårt luftrum är de som behöver be om ursäkt. Med vad då CNN tolkar som en uppenbar hänvisning till Ryssland. Ja, man kan ju tycka det. Men jag tror inte att Erdogan hade glömt bort helt att han nu var utsatt för en statskupp. Eller så att säga, Cedermira blev utsatt för en statskupp och då så att säga, inte kunde räkna ut hur det här egentligen kom sig. Men det var han ju uppenbarligen medveten om att det kokade i de här leden redan innan. Det hörs ju på vad han säger i det här. Det går liksom inte att ta fel på. Och... Eh, då är vi då framme vid den här armenien azerbaijan frågan Och då är det samma tema igen. Det är precis samma melodi alltså. Det är lite andra verser bara. Då låter det så här nu, i går, alltså i natt. Att en, enligt den armenska försvarsministern Hov Hovhanisyan så samordnas den turkiska och azerbaijanska luftinsatsen koordinerat av ett E7T-flygplan från det turkiska flygvapnet, som är en luftkommandopost. Militärplanen sågs nära de turkiska städerna Erzurum och Kars. Det är möjligt att ledningen för det turkiska flygvapnet bor på det här planet, tillade Hovhani Siyan. Som ett exempel på sådana åtgärder hävdade den arme armeniska sidan att två turkiska F16-plan och ett azerbajdzjansk Su-25-attackflygplan samt en turkisk stridsdrönare Bayraktar, som utgick från staden Kurdamir, hade utfört en missil och bombattack mot Karak ba Karabaka Ka Karabak. Städerna Hadrut och Martakert. Ja, alltså, det är många konstiga namn. Alltså. Det skulle heta Linköping tycker jag. Va? Ja, skämt åsido. Vidare finns ett befäl och kontrollpost för turkiska stridsdrönare nära staden Hadrut. Detta enligt uppgifter och samordna insatserna för de azerbajdzjanska krigsflygplanen. Ja. Och eh, då så säger då Proarménska källor insistera på att stabschefen för de azerbajdzjanska väpnade styrkorna, Naimadin Sadigov, faktiskt avlägsnas från sitt befäl över Karabak-operationen på uppdrag av turkiska militärrådgivare och specialister. Alltså, det är den djupa staten med andra ord, som är i farten här. Ja, och eh, Sadikov var enligt uppgift motståndare till Turkiets dramatiskt ökade inflytande i Azerbajdzjans militär. Men vad konstigt! <laughs> Jättemärkligt ju! Ja. Och eh, ja... Det blir bara värre då för Armenien visar också bilder på sin Su-25 som enligt uppgift sköts ner av en turkisk F16 den 29 september. Poli, pol, eller piloten för Su-25, major Valeriy Danelin, dog. I sin tur insisterar Turkiet och Azerbajdzjan på att det turkiska flygvapnet och andra grenar av den turkiska militären inte är inblandade i konflikten. Nä. De lojala är inte inblandade. Det är liksom... men, men det går ju liksom inte att säga så. Det, det går inte. Det, det, alltså... det är ju ett internt problem som måste hanteras. Och det är den djupa staten i Turkiet som håller på i det här. Ja. Och eh, det är ju naturligtvis lite sådär äh, halv... Ja, äh, det här bollas vidare då så sagt. Och, och, och det blir ju så att säga... Yvigt och det är för att folk faktiskt ska förstå att det här är ju bara samma sak. Det är exakt samma melodi som när det gäller det här trolleriet med nedskjutningar av det ryska bombplanet över Syrien. Det var den djupa staten i Turkiet också som höll på och sen som försökte göra statskupp när de inte lyckades lägga skulden på Erdogan. Som inte tänkte ta på sig skulden och sa nej, det kan jag inte göra. Men det hade naturligtvis, de, de, ja, eftersom de sedermera klarar sig undan statskuppen, så visste de ju. De var ju redan på, på rull i det här. Och det är man nu i det här också. Så att allt sånt här ny som att det ska bli en massa. Det är ingen chans att de här länderna kommer gå i krig med varandra på riktigt. De vet mycket väl vem som utgör problemet. Och vad det består av. Det finns liksom ingen diskussion. Det är bara så alltså. Och eh, det är naturligtvis, ja, kommer mer det här. När det gäller hyresrätterna i New York så är det bara en sak att säga. Det bästa fallet vore att de som älskar sin stora stad kommer att acceptera den skrämmande verkligheten att även storhet kan gå i konkurs. Det är väl det man kan säga ungefär. Och sen går då svenska folkhälsomyndigheten ut och säger då en härlig då man delat hushåll med någon som är sjuk i covid, då, ja, då ska man räkna som möjliga sjukdomsfall och sen kommer det då rekommendationer kring det här. Men rekommendationer är alltså inte lagar och eh, det ska man ha klart för sig. Men svenskar gör ju direkt om det som det vore, så att säga ett imperativ och inte bara en så att säga, from förfrågan eller så, en stilla förfrågan. Och eh, när Armenien då Ja, säger att vi tänker faktiskt bara arbeta med franska, ryska och ledda medlare i den här frågan. Ja, Då har ju så Azerbajdzjan Turkiet att vända sig till och sen spelar det liksom ingen roll vad de tycker i så och. Men man skulle väl kunna tänka sig så här då. Det här ökade militära inflytandet över <går> Turkiskt inflytande där alltså. Det ökar ju då, man ska vara lite elak så ska så man ska inte retas. Och Det är klart att de tycker ju det är bra först. Och ha Turkiet i ryggen. Men frågan är om de tycker det är lika bra om en stund. När kanske Recep Tayyip Erdogan tycker att men, är ändå med i NATO och, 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 ja, och dessutom man har han ju fått ett, ja, ett fint luftrumsskydd av Vladimir Putin. Och, och det bästa är väl om, om vi är sams liksom. Och, och för att Azerbajdzjan alltså, inte ska tro att det ska vara på något annat vis så är det ju praktiskt nog så att du har Turkiet massa militär på plats där. Det är praktiskt, såklart. Och ja, man ska väl inte skratta sådär. Men i alla fall, det är lätt att tycka att det är lite... Ja, det är inte så svårt att se faktiskt. Sådär då. Hur som helst, vår fina Sankta Greta. Ja, hon eh, blir då någon form av grej på tv. Brittisk tv och eh, de skrattar åt oss helt enkelt. Det är ju rätt så tragiskt tycker jag. Och jag tycker att vi ska så att säga inte vara så jävla retarded som vi är nu. Jag tycker att vi tar och ökar för vi kan öka hur länge som helst utan att det blir för mycket fart på det här. Vi har gått så in i helvete åt fel håll. Och eh, ja, vad ska man säga? När eh, det går ut med att eh, Dan Sten Olsson blir ny spelkung. Spelmöjligheterna eller möjligheterna är oändliga. Ja, då är det som det är helt enkelt. Vi kan väl säga så här, det svenska tullverket kommer säkert ha en del att fundera på. Och eh, ja, Vladimir Putin skickar brev till, eller meddelande till Donald Trump och eh, ja, han tycker att eh, det här kommer gå bra faktiskt. Det är... Boris Johnson gör det samma Det gör ju en hel del andra också. Men man ska också ha klart för sig att en hel del av de här som skickar de här meddelandena till och önskar välgång så att säga har undertoner och så vidare. Och ja, det är... Ja. Frankrike är vad det är alltid varit vad det har varit. I så mått Och ja. I så att säga, skarp konflikt kanske ingenting att luta sig mot i alla lägen. Det kan man väl säga sedan alltså Napoleons dagar i alla fall. Och vi, ja, många, många människor är så att säga berörda nu av de här kommande veckornas utveckling. Och eh, det vet de här som har hållit i den strategiska planeringen alldeles säkert. Och eh, det är liksom lika säkert som det här med att det, när det dyker upp då, att när Trump var i morse, då, eller i natt, fick då diagnosen coronasmittad så det tog det ju inte mer än ja, ett antal timmar så var det ju klart att Joe Biden ska testas. Det är ju liksom så. Och ja, vad händer till exempel om man också har corona då? Vad händer om man insjuknar i corona? Och är tvungen att hålla sig i karantän? Och så vidare och så vidare. Det finns en rad olika perspektiv på det här. Och eh, naturligtvis, man ger frågan till Anders Tegnell eller Tängel där då. När kan man säga att pandemin är över? Oj, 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 det är en komplicerad fråga. Eller frågan är komplicerad. Eftersom WHO egentligen använder begreppet internationellt hot mot människors hälsa. Och eh, det kommer ta minst ett år kan man säga. Men det här är ju naturligtvis beroende på om de ändrar bestämmelserna för vad det här ska kallas och under vilka förutsättningar och så vidare. Så det kan vi väl vara rätt så säkra på att det här kommer att... Eh, ja... WHO, det är väl Fauci då. Om jag inte har missförstått allting då. Stig gjorde väl vad han gjorde. Det var väl så trots allt och eh, jag tror att den strategiska kompetensen i de här sammanhangen hamnar inte hos Tegnell och det här gänget. Och eh, ja, som vanligt, alla vet inte, begreppet inte när de ska sluta helt enkelt, utan fortsätter att mata på. Och eh, det är väl kanske inte riktigt läge längre att hålla på med det här jävla tramset med antisemitism och sån skit. Helt enkelt. Nu har naturligtvis synagogan i, i Berlin va? har ju då, ja, blir det hagkors där igen. Det är som vi har sagt miljarder gånger nu. Alltså, de här opinionsbildningsavdelningarna på ja, de här olika nasserasseförbunden som som finns. Då, då, de har alldeles uppenbarligen inte så hög strategisk kompetens. Det är helt säkert alltså. I alla andra sådana här sammanhang som vi nu resonerar kring. Då skulle det där vara en dödssynd. Alltså, det, det, sådär dum i huvudet kan man ju bara inte vara. Liksom. Det borde ju egna leden kunna räkna ut då i sådana fall om det nu ens fanns några sådana. Eller det finns några sådana värda namnet. Att det där måste väl ändå vara det mest jävla kontra, kontraproduktiva skit som någon kan ta sig för. Det, det är liksom inte... Det, nej! Bara inte liksom. Och ja, jag vet inte. Det är mycket, mycket, mycket saker nu helt enkelt. Och återigen, stort tack för aktiviteten på onsdagsmyset. Och eh, vi är tacksamma för att ni hjälper till och att ni ber era vänner följa kanalen och prenumerera på den. Och vi är tacksamma för att ni fördjupar er hela tiden. Och det är faktiskt roligt att se att det är många som skriver att som, ja, som till exempel den vita draken till exempel. Det finns ju, allt sånt här finns redan i princip. Jag sitter ju ändå bara och rabblar saker som jag har rabblat i hundra år liksom. Det är inte sådär jättemycket nytt. Det som är jättemycket nytt i är ju de saker som händer nu så att säga. Som man kan plocka ner i delar utifrån det som har varit. Och, men som sagt, jättetacksamt och eh, stort tack. Och Vi är jätteglada för att ni så att säga, stödjer oss med gåvor och bidrag på Swish och Patreon. Och ja, med det så får vi väl önska herrskapet en väldigt eh, trevlig helg. Och eh, det blir ganska mycket aktivitet dagarna som kommer. Det är vi helt säkra på. Okej, okay. trevlig helg.